Hej, jag heter Edith och jag ska sminka Moa idag. Hej. Och det här är en ögonbindel, ingen hatt. Men nu kör vi. Är du beredd? Ja. Bra, men det kanske så jag... Så man säger dig. Ja. Så, okej, kör nu. Okej, nu är det svart. Vad börjar man med? Är sminket här? Ja. Men se till så den här inte ramlar. Ja. Okej, det här fast ska vara irriterande. Vad är det här? Oh. Vad är det här? Det är inte så textigt. Var det textigt? Ser det bra? Det här är textigt. Är det textigt? Ja, de ser kanske inte. Okej. Nu är det bara lite Moa. Jag håller det här, är du snäll? Yes. Så. En naturbegåvning. Säker. Var är ditt ansikte? Här. Där var det. Allt ska komma bort. Allt. Ja. Sådär. Okej, vad tar vi sen? Vad är det? Där. Är det här en puderborste? Säger jag inte. Nej, det får vara det från mig nu. Det här får vara puderborstar från mig nu. Gör man typ så? Ja. Okej, det är verkligen det. Oj, häller i allt, eller? Håll. Nu, var är ditt ansikte? Där. Jag ser inte vad du är. Men vi tar lite freak moves. Om du förstår vad jag menar. Perfekt. Okej, ge mig. Jag ser faktiskt ingenting. Det är rosa om man tittar. Annars är det svart. Nu har man mascara. Aj! Förlåt, men jag ser inget. Jag ser mig som en pensionär. Här har vi något. Det känns inte som... Nej, jag måste... Här. Jag vet att du inte får säga om jag mascara eller inte, men... Det är mascara. Blunda. Håll den här. Vi får titta också. Andra ögonfransen ligger där. Okej, Jenny. Kanske gick bättre förra gången. Så ska vi se hur vi får framåt. Är det här något? Nej, det är psil. Där har vi något. Kungligt. Okej, puta med läpparna. Där. Kanske ska vrida upp den. Såklart. Där. Det känns som en näsa. Och puta. Eller smacka. Och så vi ser resultatet. Du tog läppstift i ansiktet. Jaha. Så här, inte jag går ut. Ja. Inte jag.